Din heter Opeth. Hej! Vi ska fortsätta med en låt från en skiva som heter Blackwater Park. Dans.
Nej, inte de två. And I love death metal. Yeah. Very subtle. Vi gjorde för nästan 10 år sedan. Ja! Åh, Still Life! Still Life. Ja! Vi kommer att överseende med oss och spela en låt en gång för oss här, tio par, kanske. Come on! Den heter Serenity Painting. Ja! Yeah!